Att innan så kunde det låta att ja, men, det tar väldigt lång tid och man hör ingenting. Ja, de ringde oftast upp och frågade om ärendet var borttappat eller vad som hade hänt. Ja, men de ringde och var upprörda och frågade när får jag en handläggare. Det var liksom det som var det viktigaste, inte liksom när man fick sitt bygglov eller så, utan bara när fick jag en handläggare. Vi ville ju ha nöjdare kunder. Det var ju där som det liksom grundade sig i. Men samtidigt behålla glädjen hos medarbetarna. Och ännu ett nytt förändringsarbete. Det blir jättejobbigt. Tyckte jag alltså. För jag har varit med om så många och det har inte hänt någonting. Det har varit precis likadant efter några månader. Men den här gången var det faktiskt en hållbar förändring. Om man ser till organisationen så såg det tidigare ut så att vi var uppdelade så att, och det är ganska vanligt i kommuner på bygglovsavdelningen att man är uppdelad till exempel norr och söder om ån eller sådär. Och att det som vi gjorde det var att vi istället har fördelat oss i två grupper som riktar oss mot olika kunder. Företagskunder handläggs av en enhet hos oss och de privatärenden som finns de handläggs av en annan enhet då. Det skapar ju bättre kompetens för oss medarbetare så. Så som vi jobbar idag så har vi till exempel väldigt mycket tidiga möten med våra kunder. Det gör ju att vi kan få en helt annan förståelse för våra kunder och vad de ska bygga. Idag så har vi en helt annan återkoppling så sökanden vet hela tiden vad som händer. Man får en ärendebekräftelse, man får samtal från handläggaren och man har koll. Två gånger i veckan så träffas de enskilda grupperna i, vi kallar dem granskningsmöten. Där pratar vi igenom och gör första granskningen på ett ärende. Så är det så att man kör fast i något eller har någon fundering så kan man ju alltid lyfta de frågorna. Och efter de här granskningsmötena kommer man ju lätt vidare i ärendena och få hjälp så att de är väldigt bra och väldigt nyttiga så. Det måste ju bli rättssäker handläggning också. Vi kan inte, det är ju någonting som också kunderna vill såklart. Att oavsett vilken handläggare kommer till så har vi gjort samma bedömning. Det som var viktigt det var ju också den här kunskapsöverföringen. Bland den här kundservicen vi försökte skapa och förkorta ner handläggningstiden så vill vi också ha en kunskapsöverföring. Både för de nya som kommer och även för gamla liksom och sen ifrågasätta gamla rutiner. Behöver vi verkligen göra det här? Vårt arbetssätt idag är ju ett kundfokuserat arbetssätt med servicetänk som genomsyrar allt vi gör. Man får ju faktiskt numera dagligen också erkännande och folk som säger i telefonen att vad kul att du ringde upp, vad bra att jag fick veta det här nu och så vidare. Så det finns ju en kultur i att hela tiden försöka förbättra, förenkla och ge en bättre service till sökande. Och att alla ska vara med liksom. Vi har släktingar här uppe i Örebro. Så vi var ju här uppe ibland men den mesta kontakten sköttes på mejl och telefon. Och eftersom man är så utelämnad när man bygger på, och ska bygga nytt hus på ett annat ställe än i den hemkommunen man bor i och inte kan åka fram och tillbaka så fick ju kontakten ske på mejl eller telefon. Min förväntning var nog att det skulle vara mycket svårare och ta mycket längre tid än vad det egentligen gjorde. Men jag fick svar snabbt, uttömmande och de var väldigt trevliga. Mitt uppdrag är att vara länken mellan myndigheten och beställaren. Det är mycket varierande projekt från den lilla ombyggnaden till det stora projektet där man har en råmark och ska bygga något helt nytt. Om man jämför lite grann tidigare med hur det är nu så är processen betydligt snabbare och besluten är tydligare vilket underlättar och minskar ner tiden i projektet vilket är viktigt. För att från det man bestämmer sig att bygga till man vill sätta spaden i jorden så har behovet av att minska ner tiden ökat. Det som gör jobbet smidigare också många gånger är att vi har en hantering med samma handläggare som kanske tar mer jobb inåt i organisationen som inte jag ser. Tidigare kanske jag var tvungen att jobba med flera handläggare i ett process och det behövs inte längre utan nu har vi en kontakt vilket underlättar. Ja, men om man ska göra ett förändringsarbete på sitt jobb så tänker jag dels det här att det ligger inte hos bara ledningen. Det
Det är inte cheferna som kan bedriva ett förändringsjobb. De kan sätta förutsättningarna för det, utan det är allihopa. Ett tydligt mål, engagerade medarbetare och så att man också blir delaktiga. Så många som möjligt måste ju vara med på tåget och jobba med det här. Och sen mäta och följa upp. Jag tror att det är de här små korrigeringarna som man gör i verksamheten. Det är det som ger resultat på sikt. Ja, men det känns ju jättehäftigt. Man ser för varje månad så ser man ju, nu har vi blivit lite bättre ändå. Vad som gör mig stolt, ja, men det är att jobba med de här medarbetarna varje dag. Som är väldigt engagerade och väldigt nyfikna på nya saker och vill hela tiden. Det här till exempel kundfokusen, det är liksom, det finns i dem hela tiden. Det är någonting som de bara kör på hela tiden. Och det gör mig riktigt stolt.